Och de nominerade i årets grupp är... First Aid Kit. Little Dragon. Rebecca och Fiona. Och vinnaren. Och vinnaren är First Aid Kit. De kunde tyvärr inte vara här ikväll för de är på Englands turné. Så de kommer inte vara här, men de har skickat en liten film som vi kan kolla på här. Tack så jättemycket för att ni har röstat på oss. Det betyder verkligen så mycket för oss. Stay gold, Petra Guld. Tack!